Idag så är den årliga Parkinson-dagen då vi uppmärksammar sjukdomen Parkinson som innebär ett svårt lidande för miljontals patienter världen över. Mm, och bara här i Sverige så drabbas årligen 20 000 personer. Varmt välkommen säger vi nu till Barbro Davidsson som är boxare. Tack. Och aktiv i Parkinsonföreningen och till Per Svenningsson som är professor vid Karolinska universitetssjukhuset som forskar på just Parkinson. Mm, men Barbro, vi vill börja med dig. Det var 2011 när du förstod att inte allt stod rätt till, för du har själv Parkinson. Ja, jag märkte att jag blev långsam i rörelser, väldigt stel, rörde mig som en väldigt gammal människa. Och då var jag på vårdcentralen och jag har en husläkare som jag har haft säkert 25 år. Och när jag kommer in genom dörren så säger han någonting fruktansvärt fel. Och det sa han beroende på ditt beteendemönster eller hade han fått provsvar? Nej, bara på hur han såg hur jag rörde mig eller inte rörde mig. Hur gick det till då sen när du fick den här diagnosen? Jag blev remitterad till Huddinge och kom som patient till Per. Och där gjorde vi, tog vi prover och jag fick gå fram och tillbaka i korridoren och peka på näsan. Och, ja. Är det svårt att upptäcka Parkinson? Ja, det, när man har sett personer med Parkinson tidigare så är det inte så svårt. Utan man har tre stycken karaktäristika. Man rör sig långsammare, man är stelare och det känner vi framförallt i armarna. Och sen har många personer skakningar, framförallt i vila. Hur reagerade du när du fick den här diagnosen från Per? Ja, men jag blev helt chockad. Min pappa hade Parkinson och det var min bild av Parkinson. Det var som min pappa. Så att jag skulle kunna ha det, det var helt otänkbart. 2011, Barbro, så fick du då beskedet. Nu är det 2019. Hur snabbt har sjukdomen utvecklats under de här åren, tycker du? Det gick ganska snabbt först. Det var som att kroppen höll liksom emot och höll emot och höll emot. Och sen orkade den inte längre. Och då blev jag väldigt skakig. Och jag medicinerade med olika mediciner för att ta olika symptom. Men sen medicinerna blev jag mådde illa av dem. Jag tappade lite i funktion, så då blev jag hjärnopererad. Deep brain stimulation. Jag har elektroder i hjärnan och som en pacemaker. Har det hjälpt dig? Ja, det har det jättemycket. Det gjorde att jag hamnade, min bottennivå blev lite högre. Och gjorde att jag orkar med och träna mycket och hålla mig igång. Per, vad vet vi om Parkinson egentligen? Ja, det är en sjukdom som, ja, som du säger, drabbar 20 000 individer. Och det är framförallt ett område i hjärnan som drabbas som ger upphov till de här motoriska symptomen. Och det är det området där det finns en signalsubstans som heter dopamin. Så man har betydligt lägre nivåer av det här dopaminet. Och det är det som ger de motoriska symptomen. Och den initiala behandlingen som Barbro pratade om, den handlar om att ersätta dopaminet. Sen efter en tid så räcker inte det och då får man ibland göra mer avancerade behandlingar, inklusive det här hjärnstimuleringen. Då. Men vi pratar om bromsande behandlingar. Nej, vi har tyvärr inga bromsande behandlingar. Vi har symptomlindrande behandlingar och då handlar det väldigt mycket om att ersätta dopaminet. Och fungerar inte det så har vi den här hjärnstimuleringen. Men vad vi verkligen behöver, det stora genombrottet för behandlingar av Parkinson, vore att hitta en bromsande medicinering. Men går det att förebygga sjukdomen helt? Nej, det gör det inte. I de allra flesta fall så vet vi inte varför man får Parkinson. Så vi har egentligen ingen förebyggande behandling. Vi vet att vissa substanser och fysisk aktivitet och så kan motverka att man får sjukdomen. Mm. Det är intressant, Barbro, för att jag har ju hört åtminstone förr att när man har Parkinson då ska man ta det väldigt lugnt. Mm. Men så såg jag en bild, eller vi såg en bild på det. Så ska vi titta på den? För att det här är ju någonting annat än vad jag hade då förknippat en Parkinson-patient med. Vad gör du här? Berätta. Jag och min syster är i Boston och jag åkte då och hälsade på hos Rocksteady Boxing i Boston och tränade ett pass med dem. Och det som du säger, när min pappa fick diagnosen då rekommenderade man lugna promenader. Men nu så säger man svettas minst
tre gånger i veckan, minst en halvtimme varje gång. Så att det har verkligen, inställningen har förändrats. Men Per, är det inställningen till, eller är det så att det faktiskt lindrar symptom? Det lindrar symptomen och att vara fysiskt aktiv. Och framförallt så är ett problem som många personer kan få, det att man kan få försämrad balans. Och då är det träning helt essentiellt för att motverka det när man väl har sjukdomen. Mm. Hur ofta tränar du då, Barbro? Ja. Är det mer än tre gånger i veckan? Ja, jag gör någonting nästan varje dag. Mm. Har du känt förändring också sen du började boxas till exempel? Ja, jag har mycket större... jag är inte alls lika rädd för att ramla. Jag vet att jag kan ta emot mig. Mm. Och jag har aldrig varit så vältränad i hela mitt liv som jag är nu. Du ler här nu, Per. Det här med att ordinera boxning, det är ju förstås kanske någonting som man inte förväntar sig att läkare alltid ska göra. Men jag tänker här på din forskning. Ja. På forskningen överhuvudtaget. Eftersom man ändå... Det känns inte som att vi har kommit så långt ändå för att lösa det här. Vad behöver ni som forskare för att... Man ska nå ett genombrott. Mm. Nej, jag tror vad vi gör nu är att vi grupperar patienter mer. Det finns förmodligen inte en enkel lösning för alla personer med Parkinson. Så vi försöker gruppera patienter och hitta så att säga, mer riktade behandlingar till olika undergrupper av patienter. Och där har vi flera projekt som pågår just nu som vi sätter stor förhoppning till. Då. Mm. Och sen behöver man tålamod också, för det här är en sjukdom som pågår under många års tid. Så att det gäller att följa personer med Parkinson under flera år för att verkligen se att man kan bromsa förloppet. Mm. Känner du att det är en prioriterad forskning, att det är lätt att få anslag? Det tycker jag att det är. Både industrin och akademin är väldigt aktiva. Så att det tycker jag att man känner ett stöd på det sättet. Det gör man. Mm. 20 000 alltså bara i Sverige årligen som drabbas. Eller som har sjukdomen just nu. Som har sjukdomen just nu. Ja. Och förmodligen är det några som säkert diagnostiseras varje dag. Barbro, vad skulle du vilja säga till dem som kanske precis har fått diagnosen Parkinson idag på internationella Parkinsondagen? Gå med i närmsta Parkinsonförening. Träffa andra, få information. Och rör på er. Hitta det som du tycker är roligt. Men jag boxas, men det finns de som spelar pingis. Och det pingisgänget ska till New York, till internationella... Alltså det är VM i Parkinson-pingis. Det finns de som dansar, det finns de som... gå på yoga. Mm. Att inte liksom sätta sig ner och låta sjukdomen ta över, utan att ge sig in i det. Du är en inspiration, Barbro. Mycket fint. Tusen tack för att du kom till Nyhetsmorgon och tusen tack Per också. Ja, tack så mycket.